Hallå, nu är vi på väg och ska titta på 3 traktorer faktiskt. Hos Thomas. Han har ju både en grävare, traktor och en hjullastare. Så det blir spännande att se. Jag tror faktiskt att det blir 3 avsnitt av det här, men se det när vi kommer fram. Men nej, jag tycker att vi kör på. Vi rullar så att säga. Roligt att ni prenumererar förresten. Time flies by, the yellow and green. Stick around and you'll see what I mean. There's a mountain top that I'm dreaming of. If you need me, you know where I'll be. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun. Tjena Thomas. Hej Thomas! Hej. Jag har förstått En namne. Ja, precis. Ja. Ja, det blir mycket Thomas nu på kanalen. Ja, Jag var ju till en förra gången också som heter Thomas. Så att ja just det. de verkar gilla Kina-traktorer då. Ja, eller så är det generationen, jag vet inte. Ja, så kan det vara. Så är det. Ja, men Ja. du har ju ett gäng Kina-traktorer då. Jag har ju 2 Kina-maskiner nu. Ja. Då. Det är den här lilla grävaren, Rincheros tror jag den salufördes som. Ja. Och sen har jag den här multilåden som står där nere då, den är ju helt ny. Jaha, okej. 10 timmar har den gått, Jaha. så den håller jag på att lära mig än. Ja, perfekt. Kan vi... Så att, på men det här är en rolig maskin, den här har jag nog kört över 100 timmar i alla fall. Ja, just det. Så att, Ja, den är ju... och väger 1 ton. Ja, Den har bomsväng, det var ju någonting som jag ville ha då när jag köpte. ja just det. Det är ju inte alla som hade det. Nej. Nej, precis. Belysning och sånt, det var sånt som var med Ja, också. det är ju det är en lampa. Ja. Men det kan räcka bra det. Ja, man får köra i dagsljus. Ja. Ja, Mm. så är det. Men den här hade gått 100 timmar tror jag. Ja, jag tror den har gått 100 timmar nu. Jag ska se. Det finns ju faktiskt timräknare på den nu, för den har jag satt i. Jaha, okej. Det fanns inte från början. Nej. Ja, 98. Ja, Ja. precis. Så den har jag satt i själv och så är den utrustad med oljekylare. Ja, Encylinder diesel. ja just Det det. är det 12 hästar kanske. Ja, Låter illa. Jaha. Luktar Ålandsfärja. stånka på bra. Ja. Mm. Så att, men en riktigt duktig maskin att gräva med. Ja. Är han ganska stark eller? Han är lite för stark för sitt eget bästa brukar jag säga. Han är lite för lätt i baken. Okej. Ja, man vill gärna. Ja. Ja, precis. Man Lite får- på nosen så. Ja. Går de att bredda banden eller? Nej, den har inte Nej. bandbreddning. Ja, just det. Så. Ja. Men när du köpte, hur länge har du haft den då? Den här har jag haft i 2 år. Ja. Ja, så jag har kört den 2 somrar. Vintern står den ju bara. Ja, precis. Ja. Så att, Men då köpte du den här från någon i Sverige eller? ja, den här köpte jag av en kille i Karlskoga. Okej. Företaget har hetat Nimab eller någonting sånt. Ja. Han höll på med de här då. Nu har han tagit upp minilastan också har jag sett. Ja, okej. Ja. Så den här kom då med smalskopa, grävskopa och sen en planeringsskopa. Mm. Sen köpte jag till då faktiskt en tiltbar planeringsskopa. Så Okej. det ville jag ha. Ja. Så att, uttagen för det fanns på bommen så det var bara att koppla in. Ja, precis. Det är den du har på nu eller? Ja, det är den jag har på nu. Och det blir lite grann att smörja. Det är mycket smörja Ja. och nu ser det ju tråkigt ut men hellre lite för mycket fett. För alltså det är ju, man ska väl vara ärlig med att säga att det är Kina och det är de toleranserna. Så man får fylla ut med lite fett. Ja, jo. Men det är väl så det de säger. Så att det får man ju, det ska man vara medveten om när man köper en Kina-traktor. Ja, Kina-maskin. Och sen att man får dra åt skruvar och greja lite grann. Ja, precis. Men har inte märkt att han har blivit något märkvärdigt glapp någonstans? Nej, utan... det tycker jag inte. Det är nog inte något sämre än var han kom. Nej, precis. Nej. Men jag håller efter och smörjer bra och så här. Så att, Ja. sen, Ja, just det. så att,
Och vi har en liten båge på den så att man inte... Ja, Om man skulle välta. precis. Banden är ju som de börjar på spricka lite grann, eller? Är det bara Nej, för att det där är nog bara det är tunt Jaha, här, just det, där, det när där de- kuggarna går ut. Ja, precis. Ja, precis. Där åker man på makadam till exempel, då kommer det upp stenar där hela tiden. Ja. Inte. Ska vi starta upp han och lyssna på han? Och säg. Den låter illa. Ja, det är det som är lite roligt. någonting sånt där. Ja, den knattrar ju på bra. Han låter som bara den, men den är, det är en rolig maskin. Ja. Alltså, det är, så att timmen går fort när man sitter på den Ja, här. precis. Ja, det är väl kanske lite tekniska data. Ja. Ja, jag såg den på huvudet så man ser nästan ingenting. Så. Och motorn är lätt att få upp. Vi kan titta ner, det är 2 vingmuttrar. Ja. Jag ser hur det där var. Jag plockade ut den ur garaget igår. Ja. Där har jag nog snott fast också. Står inomhus. Den där brukar vi aldrig använda. Nej. Ja, den har fått stått under tak i vinter då. Ja. De mår väl bäst av att stå. Ja, så hård gräva på vintern. Vad har du hållit på grävt med den då?
Ja, på den andra tomten då så har jag planerat mycket. Sen har jag planerat runt den här ladan ganska bra. Ja, Jag har gått runt här, det har varit mycket igenväxt. ja just det. Så jag har gjort i ordning så det går att åka runt med traktorn faktiskt. Ja. Här är den. Här är underverket så. Ja. Motorerna brukar ju vara... Jag har inte hört någonting att de har klagat så speciellt på dem. På Nej, jag läste ju jättemycket om det här innan jag köpte maskinen och kollade. Och just motorn har det väl inte varit någonting. Nej. Och det är nog enklast möjliga maskin. Så att, vad heter den där då? Det är komprimering. Om den är kallstartad så kan man sänka kompression med den där. Ja, okej. Det som har varit och det är att det var lite för granna kablar från batteriet till startmotorn så att den slog stopp liksom. Den åkade inte runt. Så de har jag bytt till lite större area då. Och så monterade jag den där mätaren. Den fanns inte heller. Nej, precis. Nej, det är bra. Så att, ja, det är väl det. Sen, Det där det är ju ingen extra spak till bomsvängen utan då styr man om en ventil bara så att istället för att svänga hela tornet så svänger man bommen. Ja, okej. Precis. Och så är det lys och så är det fläkt till oljekylaren. Ja, precis. Ja, just de knapparna var ju lätt att förstå. Men Ja, den var lite svårare. jag har inte heller förstått vad det står på det. Nej. Ja. Och så den där monterar jag också. Ja. Inte. Ja, det var ju... Ja. Vad fick du betala för den då? Var det 80 plus moms tror jag? Ja, med bomsvängen. Ja. Och sen kom nog skopan till. Ja. Det var väl en 5000 det också då. Ja, precis. Så att, Men den kom från samma ställe? ja, det var det. Det var ju inga jättepengar så då, utan jag kollade runt lite grann. Jag hittade väl någon mer till samma pris, men då hade de inte bomsvängen. Nej. Och den vill jag ju ha. Ja. Den kommer åt lite bättre än... Ja, Sen är väl inte det här någonting som man gräver runt husgrunder och sånt där med jättegärna, för att det är ju kinesisk hydraulik. Det är av och på. Det är svårt att smyga. Och man lär sig väl, men det går. Men det finns ju ingen snäll gräv precis. Nej. Så att, nej, men jag är nöjd. Den fyller mina behov. Ja. Och får man vad man betalar för. Ja, men så är det ju lite grann. Och sen är man ja, vet man om det att det kan hända lite små grejer så jag tänker på att det kan bli lite skruvande själv. Ja, man ska nog vara lite händig och kunna greja lite själv. Ja. Så. Men sen hade du köpt en multiloader. Ja, det var det. Jag var lite sugen på det då. Ja. Ja. Ja, men sådär. Då hade vi sett minigrävan. Nu var det tänkt att multiloader skulle komma direkt, men det var ett lite långt avsnitt så att jag tycker att vi kör den ett eget avsnitt. Samma som med Branson-traktorn. Men det är bra att ni prenumererar och gillar och tittar framförallt. Så kommer det mer på kanalen framöver. Och multiloaden, där får ni lite tips på vart man ska köpa den och vad man kan köpa för grejer till den. Det finns ju lite grann att förbättra på den. Och det vet ju Thomas. Men det ser vi nästa avsnitt. Tack för att ni tittade. Time flies by, the yellow and green stick around.